välkomstfesten i Malmö och har väldigt trevligt. Massa intervjuer och massa trevligt folk att prata med. Idag har jag repat på scenen för första gången och det kändes så himla bra. Jag känner mig väldigt trygg och väldigt, väldigt laddad. Imorgon är det en mer rep. Vi ska sätta de sista kameravinklarna och finputsa lite och sen är det rep för publik på kvällen. Så det ska bli superkul. Jag hoppas att ni följer mig och framförallt att ni tittar på lördag. Då är jag framför Casanova live i Melodifestivalen. Ha det så bra, hejdå!